Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Det har blivit dags att sammanfatta maj månads läsning och det har varit en otroligt bra läsmånad. Jag har läst nästan bara riktigt, riktigt bra böcker, vilket ju är otroligt skönt ju. Så de kommer jag snacka om alldeles strax, men först veckans öl. Och jag har ju utsett 2019 till året då jag ska försöka lära mig dricka barley wine. Så här kommer den. Det är Dugges som har släppt ett barley wine som heter Boom Barrel. De skriver dock på flaskan att det inte bara är en barley wine utan också en imperial stout. Vad det betyder vet jag inte. Jag är inte så liksom kunnig i exakt hur man gör de här olika stilarna. Men i den här ölen som ändå klassas som en barley wine så har de slängt i kakao, vanilj och tonkaböna. Så vi får helt enkelt se hur den smakar. Det låter ju väldigt sött i alla fall. Dags att öppna den. Den här kostar 65 spänn på systemet och ligger på hela 11%. Man kan väl säga att det är en halvklar, lite så mörk bärnstensfärg. Det finns liksom lite rödbruna toner. Det ser ut att vara ändå ganska mycket kolsyra, vilket ju det inte brukar vara när det är så här liksom superalkoholstarka grejer. Men vi ser vad den doftar. Ja, den luktar ju väldigt, väldigt sött. Det är ju liksom karamell, det är choklad, det är vanilj. Vuxengodis, så kan man väl säga. Liksom spritgodis. Dags att smaka. Den smakar väldigt, väldigt mycket. Den är en väldigt lång smak. Full med liksom chokladsås. Nästan, det är liksom det är den här liksom karamelliga smaken. Och sen så blir den också lite spritig. Så det är verkligen att den smakar verkligen som liksom en spritpralin. Och liksom den här eftersmaken som verkligen är liksom sötchokladig är väldigt, väldigt god tycker jag. Sen så är den är ganska så liksom, det är liksom som en liten spritattack i början. Och den är inte superbehaglig tycker jag. Det är som att det liksom bränner i halsen direkt. Och sen så kommer den här liksom härliga chokladsmaken. Om jag är såld på barley wine än, nja, det kan jag inte säga. Alltså det är ju också med sån här typ av öl som jag inte riktigt fattar grejen. Alltså jag tröttnar liksom efter typ två klunkar. Och tanken är väl inte att man ska bälja i sig det, men man ska väl ändå vilja dricka upp den. Så att jag har en bit kvar kan man säga. Ja, men 3 av 5 kan jag väl ändå få. Det är väldigt god eftersmak. Det får man ge den. Dags att recensera månadens lästa böcker. Det blev 4 stycken. Jag börjar med den sämsta och avslutar med den bästa. Här kommer det. Den sämsta boken jag läste i maj var Min fantastiska väninna av Elena Ferrante. Det här är ju en supervattendelare och jag placerar mig tydligt i de som inte riktigt fattar grejen med Ferrante. De flesta vet ju vad den handlar om. Man får följa 2 stycken vänner i Neapel. Ett ganska ruffigt och fattigt område. Så handlar det liksom om ett gäng familjer i det här området i Neapel. Och det finns ju någon slags ramberättelse där då den ena kompisen är försvunnen. Och det är liksom i vuxen ålder. Och det antar jag att man får svar på liksom i sista boken. Dit kommer jag aldrig att ta mig. Det finns någonting med den här som är så frustrerande. För att det är ganska alltså rejält hemska händelser. Speciellt liksom i början av romanen som slår en. Att det är så. Det är väldigt mycket våld, det är grovt. Men det rör mig inte i ryggen alls. Det är som att det. Det är som att det är, alltså jag tolkar det som effektsökeri och då biter det inte på mig. Så den börjar liksom i en frustration av att jag liksom inte tror på det. Och sen så blir det sekt.
Och sekt och sekt och sekt. Jag vill bara att den ska ta slut. Alltså det är... Alltså jag ser ju att det är välskrivet. Men det är ju... Jag tycker att det är omständigt. Och inte speciellt engagerande. Liksom. Men den här vänskapen då mellan Lila och Elena. Den är ju spännande. Alltså liksom, det är verkligen deras relation som är... extra intressant tycker jag. Det är det som gör att jag ändå liksom, att det finns någonting som får mig att vilja fortsätta läsa. Jag vill ju veta hur deras vänskap utvecklas. För den är väldigt speciell. Eller de har liksom en konstig relation som är att de verkligen gillar varandra, men de vill också att det ska gå dåligt för den andra. Alltså den är väldigt mångbottnad på ett häftigt sätt. Och det går liksom lite i vågor. Vissa partier är väldigt spännande och bra och välbeskrivna. Det är ju överlag liksom en bra... Alltså överlag så är det en intressant bild av Neapel. Men det räcker liksom inte. Det blir... Alltså helhetsintrycket när jag tänker tillbaka på den. Jag läste den liksom i början av maj. Så känner jag... Liksom en axelryckning. Jag känner typ att jag inte bryr mig. Och det är ju liksom den sämsta känslan när man läser böcker, tycker jag. Så det blir 2 bärs av 5 möjliga till min fantastiska väninna av Elena Ferrante. Sen ska jag lite snabbt snacka om en splitterny bok som jag ju redan har recenserat på kanalen. Jag kommer med stryk av Nanna Johansson. Jag lägger en länk till den recensionen här i beskrivningen så kan ni kolla på den efter det här klippet om ni vill. Nanna Johansson gör det igen. Alltså hon levererar fniss på högsta nivå. Vilket ju är ovanligt för mig. Jag skrattar väldigt sällan när jag läser böcker. Det här är roligt. Hon har några längre serier som är otroligt, otroligt bra. Så både fnissig, ojämn och bitvis bländande bra kan man väl beskriva den här. Så kolla in recensionen för att veta lite mer. Men 4 bärs av 5 möjliga till Jag kommer med stryk av Nanna Johansson. Okej hörni, nu åker vi. Alltså jag tycker att det är svårt det här för att den är... Alltså den är ju söt och det är liksom en god smak. Men jag tycker att det blir för enformigt. Kanske är det här stilen. Att den inte är så liksom fräsch. Men jag tror att jag måste ha någon form av fräschör i den ölen jag dricker. För att annars, alltså jag tycker att det blir för tungt. Och det blir liksom samma smak hela tiden. Jag vill liksom att en öl ska utvecklas. Jag vill att det ska hända någonting. Nu är det... Liksom, same old, same old. Men jag tycker inte att den känns artificiell, vilket ju är ett stort plus ändå. Men fortfarande 3 av 5. Då har vi kommit till topp 2. Den första boken jag tänkte snacka om är Vända hem av Jia Gyasi. Och här får vi då följa 2 stycken systrar som då växer upp ovetandes om varandra. Och den ena blir såld som slav till USA och den andra gifter sig med en engelsk guvernör, tror jag. Och så får vi liksom följa deras familjer i generation efter generation. Från då 1700-talet, tror jag, när de lever, fram tills, jag tror sista berättelsen... utspelar sig vid millennieskiftet. Så det är ju otroligt långa och det är liksom 1 kapitel per liksom, generation. Och så växlar man mellan de 2 grenarna då av släkten. Det är ju en imponerande familjehistoria och så otroligt många fina karaktärsporträtt. Och det är ju någonting med så här, det är ju nästan som att läsa noveller för att det är liksom solitära berättelser, även om vissa karaktärer återkommer ju. När vi liksom får följa då dottern så kanske pappan är med också, men det är liksom, det blir ändå som små öar där man längtar så här, ska inte jag få hänga med den här personen igen, känner man verkligen om vissa. Och det är ju en bra grej. Alltså för då
får ju boken mig att vilja ha mer. Några historier är ju otroliga. Men medan andra känner jag kanske att så här, okej, nu har vi någon slags mall här som är ensam person, gifter sig, får barn och sen så går vi vidare till nästa. Att det är, vissa blir ju transportsträckor och jag tänker att det är oundvikligt när det är liksom, när vi spänner över flera hundra år och får följa, alltså, ja, vad kan det vara? 10 personer på varje sida kanske. Häftigt också hur de får ihop det på slutet, tycker jag. Alltså, det är tillfredsställande slut utan att det blir cheesy. Vilket jag var rädd för att man vet ju typ vad som kommer hända. Men det var, jag tyckte inte att det gick över gränsen, vilket var härligt ju. Men man kan väl säga att jag blev berörd känslomässigt av en del av berättelserna. Men snarare kanske bländad av hantverket. Mer än jag blev bländad av historien. Men det är fortfarande absolut en stabil 4 bärs av 5 möjliga till Vända hem av Jagiasi. Månadens bästa bok. Och ja, den konkurrerar om årets bästa bok hittills, tycker jag. Vår älskade av Camilla Shamsie. Det här är ju en liksom modern tolkning av Sofokles gamla antika drama Antigone. Och när kanske man hör det där så tänker man, oj, det där låter torrt och ganska tråkigt. Men det är det inte. Alltså, känner man inte till myten om Antigone så tänker man ju inte på den när man läser den här boken. Alltså, det är egentligen bara en jävligt bra bok, helt enkelt. Som handlar om personer i modern tid i Storbritannien. Det handlar om en familj där mamman är död och den äldre systern har då tagit hand om sina mindre syskon som är 2 tvillingar. Och sen börjar då den ena av de här tvillingarna att radikaliseras och vi får följa hur det påverkar både hela Storbritannien, hur det påverkar familjen och diskutera på ett väldigt spännande och intressant sätt hur vi ska hantera terrorism och rädslan för IS och liksom det kontra vad vi vill ha för typ av samhälle. Den är så sjukt engagerande. Alltså, jag vill aldrig sluta läsa den. Och det enda jag kände när den var slut var, kunde den inte vara 100 sidor längre? Dels för att jag ju verkligen, verkligen tyckte om den. Men också för att jag kanske önskade att slutet hade fått ta mer plats. Att hon liksom kunde ha utvecklat det ännu mer. För att det fanns där. Den är ju typ 300 sidor eller något. Den kunde lätt ha varit 400. Och det är väldigt, väldigt sällan. Jag tycker det. Jag tycker oftast att författare ska liksom döda sina darlings. Men här kunde nog Shamsie ha behållit några till faktiskt. Den är liksom så berörande. Alltså, den är väldigt, väldigt lättläst. Trots att liksom ämnet är tungt och ganska komplicerat. Vilket ju passar mig väldigt bra. Jag älskar böcker som har liksom ett högt tempo som jag dras in i direkt. Men som också får mig att tänka. Vår älskade, så nära full pott. Hade det varit 100 sidor till, då hade vi varit där, va? Men det blir en stark, stark 4 av 5 till Vår älskade av Camilla Shamsie. Det var månadens lästa böcker. Vilken var den bästa boken som ni läste i maj? Skriv jättegärna det i en kommentar så tipsar vi varandra om grymma böcker. Nu är det dags för slutbetyg på veckans öl. Men så här, va. Det är gott. Det är enformigt. Det är lite för sött för min smak. Har ännu inte förstått grejen med barley wine. Men det här var en absolut godkänd sådan i mitt tycke. Det blir 3 bärs av 5 möjliga till Boom Barrel av Dugges. Det var då allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Jag är tillbaka nästa vecka igen. Kör på! Tuffar på hela sommaren lång. Så häng kvar, vet jag. Ha en fin vecka. Skål!